tar de låtar med Kubankning. När du åkte till Kuba så blev jag lite så sugen. Så jag började lyssna in mig på Flickan i Havana. Ja, just det. Över Taube. Mm. Jävla bra. Bra text. Klart du gillar den. Det handlar om horor. Låt oss ner här. Men så målande. Den är målande. Ja, såklart. Och, väldigt tydlig såhär hiphop. Kvinnor i hor. Ja, men jag minns när man var liten. Man satt sig i baksätet av bilen. Man var ute på någon sån bilsemester i Europa med föräldrarna. Och fassan, han började så fort då Flickan i Havana kom på kassettan. Oh, vad han sjöng med. I rakt nedstigande där. Jag tycker det är... Jag förstod ju aldrig det då. Varför? För man tänkte det även någon flicka någonstans. Liksom. Man trodde att hon hette kanske Havana. Man hade sett det här tv-programmet Havana och så. Men det är vad man heter. Det är ingen vad är det skad. För Havana, det är en tv-serie som utspelar sig på en sån ångbåt i amerikanska södern. Är det ångbåten som heter den? Huvudrollsinnehavaren är tjejen från Karate Kid 3. Mm. Alltså hon som är Karate Kid i Karate Kid 3? Nej, det är Karate Kid 4. Så då är det Hilary Swank som är den nya Karate Kid. Fast den räknas inte till trilogin. Det är en fristående. Som nya Ghostbusters räknas inte. Nej, precis. Mycket bröder. Ja, då. Ja, exakt. Ja, men det är jag. Det var en jag tycker det är ett perfekt tangent. Läge. Vad var det du skulle säga om din pappa? Att han, han gillar horor? Han kanske gillar det romantiserade över det. Nej, men jag vet så. Man när man har avslappnat förhållande till sexkött. Ja. Det liv han egentligen hade velat ha. För vi bilar mycket genom Europa. Då vet jag så, morsan, hon var besatt av vinrankor. Så när vi åkte förbi sådana vindistrikt så satt hon så och tvingade oss. Så titta nu, här i vinrankor. Så fick vi sitta i flera timmar och bara stirra ut på vinrankor. Och när ni åkte förbi en bordell så? Ja, alltså när vi åkte i Tyskland då så var ju fastan så. Titta, där är en hora. Ja. Fick han berätta för oss vad de var. Och så minns han sa så. Kolla, nu är hon besviken att jag bara kör förbi. Hon såg att mamma var här, va? Så blev hon besviken. Oj. Ja. Mycket som faller på plats. Mm. Ja, verkligen. Den där mimosan lättar på den tunga. Du ska bjuda på mimosa varje dag. Det blir bästa showen. Folk bara öppnar sig. Berätta om bilsemester med familjen. Mamma är besatt av sprit. Pappa av oro. Ja. Den bästa hade varit en väg där det är vinrankor på ena sidan vägen och horor på andra sidan. Men var skulle du titta då? Liksom? De säger att man ska peka åt något håll. Ja, det var när man får sitta som på en tennismatch. Jag vet inte.